Okay, ska vi titta på det nästa. Så har vi g av x där. Är lika med 5 minus 3x. Så i a, vi har g av 0. Så ser ni kanske nu att den x där blev det 0. Så vi måste se till att det är också den där x där blir 0. Så har vi 5 minus 0. Det är ju 0 den där. Så har vi 5. Okej. B. G av 4. Så x blir 4. Så har vi 5. Så tar vi 3 multiplicerar med 4. Så har vi 5. Så tar vi med 12. Så har vi negativ 7. C. G av negativ 2. Alltså x är blev negativ 2. Så har vi 5. Så tar med 3 multiplicerar med negativ 2. Så har vi 5. Så tar med negativ 6. Så har vi 5 plus 6. Så har vi 11. Det blir plus där. Vi har ju negativ, negativ. Det är också negativ, negativ. Där är också okej. Okay. Om ni gör på det sättet. Mm.